Lång Viljan! Håll i! Håll i! Vi är bakom! Ja! Det är som sol. Sol är som man ser det via den skärmen så bra. Nu tror jag kommer. Så bra chans. Så. Jag fick med. Jag fick den.
fikk. Bra. Stäng den vänster, så märker ni det. Det är vänster. Ja, framåt. Det är där! Det är sådär! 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 Det är sådär